Jajamän, då var man på Umporn igen då och käkade lite lunch. Här har vi mamma Umporn. Hej mamma Umporn, hej hej. Och Marie med kameran högsta hög. Och Lasse, han ligger mitt på bordet och sover. Ja, panangkung, panangai, papakramkung. Och lite sapparot. Och en shanghai. Ja, välkommen hit. Sådär, nu har vi då våran lilla mysstund här med champagnen som jag fick från mitt förra jobb när jag slutade somras. Den fick följa med till Thailand. Nu firar vi våran 10-årsdag här, sen vi sågs för första gången. Ja, var ska du då? Och här har vi våran lilla jacuzzi, egen privata. Det blir väl ett dopp här ikväll kanske. Ja, då kom tårna till, ja, just det. Och jag säger till Sandra och Dino att champagne är ju gjort på skål. Druvor. Och kanske blir det en fruktstund ikväll, vi får väl se. Skål! Vi får väl se. Mm. Hej på er! Ja, hörde ni. Det verkar som att det är spöken här på Vanravi. Kolla. Nej. Då är jäveln rör på sig. Uh-oh. Wow. Åh, helvete. Nej, det är verkligen så. Nu så, kom igen. Nej, men titta där då. Hej på dig då. Vad ska du dit under att göra då? Ha? Vilken jättestor bagge. Jag kommer där. Japp, då har vi då gjort vår första Khao Soi från Isan i norra Thailand. Malia har stått för matlagningen. Det mesta i varje fall, typ 99%. Och så har vi då bjudit Ubbe och Veronica på mat, eftersom det var så mycket så kunde vi inte äta upp allt själv. Tycker du, gumman? Vi står för smakprovningen. Ja, vi är försökskaniner. Fantastiskt. Var det bra? Bra. Härligt. Tummen upp, Mali. Morgon på Umporn. Klockan är 9.30. Jag har precis kommit. Solen skiner. Det är så här lagomt härligt, ljummet varmt. Solsängarna med våra egna medtagna dyner som man kan ligga skönt med. Marie laddar på med rum i kubb. Frukosten beställd. Ja. Så här kan man ju ha det varje dag. Eller vad säger ni? Så där, då har frukosten kommit in. Nice. Underbart. The egg is smiling at me. You see that? Mm. Jaha, då är vi uppe hos en munk som bor här uppe bland stenarna. Och hälsar på och gett han 100 baht. Då är vi uppe på en liten utsiktsplatå här. Kika lite. Ananas överallt. Man ser hur långt ögat når. Ananas. Ja, här är det tre blåbär, men en annan. Idag blev vi inbjudna utav Mali på en liten ceremoni. Malis granne ska skänka en buddha-staty till Vatsamuttemplet. Och då säger hon att ni behöver inte äta frukost, vi bjuder på mat. Och här är det massvis med thaiare som sitter och käkar någon soppa, tror jag det är. Ja, det här ska bli spännande att se vad det är för någonting. Återkommer. Ja, här dukas det då fram lite olika grejer. Det ser ut som massa man. Ja, kan det vara pad kaprao? Nej. Inte pad. What is that?
Kua kling pla. Okej. Okay. Ja, det blir nog bra det här. Kommer han till mig, det blir min tur här. Hålla i tråden. Tapp. Marie. Marie. Sitter ni fast nu? Ja. Här går han då och ska skvätta vatten på oss. Dags att ta fram paraplyt. Ja, då är det liksom sista rycket. Det känns som att det är absolut sista grejen på trädgården att göra. Det är att måla lejonen. Och det vart ju bra. Sprayfärg är all ära, men riktig enamel-lackfärg från Toa. Det vart ju bra mycket bättre. Tack Rulle Ilik för tipset och tack för den lilla böken jag fick av dig innan du flyttade hem. Det hjälpte mig för att hitta rätt färg när jag skulle köpa uppe på HomePro. Gör en ny film sen när de står på plats där de ska vara. Får ni se. Hej! Och så där blev resultatet. Ja, de syns ju bra mycket bättre nu. Matchar lite bättre in också i våra färger. Brunbrons i all ära, men något bör ju sticka ut också. Så de fick bli riktigt guldiga. Ja. Då är det väl, jag anser att det är klart då. Ja, just det ja. Våran lilla aloe vera. Den mådde inte bra, den hade fått en jävla pricksjuka, så den slet jag bort. Hittade en Opuntia kaktus, en annan stor kaktus, en annan typ, lite mindre, som ska förhoppningsvis växa och bli stora. Och det här är en som får blommor ganska ofta, om jag förstod det hela rätt. Det är spännande att se om den hinner blomma innan vi åker hem. Ja, sådär. Då har vi då ett nytt prospekt i internationella Jadonklubben. Här har vi då Urban Z. Zetterberg. Det finns två män i Sverige som heter Zetterberg med Z. Och det är Z från Sundsvall och så är det Z från Varberg. Eller Stockholm eller ja, var man är ifrån. Ja, skål på det. Skål. Tja. Tja. Satt fint. Smakar det bra? Mm. Det är grymt. Inte helt fel. Nej, det är grymt. Det är ungefär som gammeldansk. Ja, lite jäger, lite... Lite sötare än Lundebaum, ja. Lite sötare, ja. Sötare är det för att jag har ju låter den legat då i typ 12 månader på lagring. Man kan ju laga den i en månad och då blir den lite, liksom lite mer bitter. Det här var ju god en gammal dansk, det tycker jag. Eller hur? Ja, ja. Visst är det den? Absolut. Ja. Absolut. Skål. Skål igen. Ska man skåla i den här takten hela tiden då? Eller? Nej, du får skåla vilken takt du vill. Nu är det ju så här att ohelig mästare ska ju då
godkänna en ny medlem i internationella jadonklubben. Så att vi får väl ta och introducera Urban Z. Zetterberg här då som prospect nästa vecka då när Conny kommer hit. Och så får vi ta en liten tur då med Kent och Göran och Peter och... har jag glömt någon här nu? Putte för fan, ja. Så kör vi ett byggmöte helt enkelt. Eller vad säger ni pojkar? Ja, vi återkommer ärendet. Adjö. Ja, här har vi då Ubbe, grillmäster, som står och grillar lite chicken. Här har vi då Van Ravi R5. Här sitter Veronica och Maria i vinstolarna, suger på ett glas vin. Ja, det är så jävla nice. Träbord från Dancing Con. Oj, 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 oj. Va? Fy fan, vilket höjda place. Va? Ja, det är helt magiskt. Utsikt över floden här. Nu är det lite lågt vatten dock då, men... Oj, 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 oj. Solnedgången i Burmabergen. Palmbladen. Oh my god. Vilket place de har hittat. Guldpalmen som är flyttad därifrån till dit. Har rotat så bra. Mm. Blir det någon mat snart eller? Nej. Hur länge ska jag behöva vänta? Ha tålamod. När man grillar måste man alltid ha tålamod. Och en chang. Ja, ja, det ingår, det står där. Och sen jadong. Det ingår också. Ja, då hamnar vi på Kajv restaurang för lite lunch tillsammans med Git och Kent. Första gången vi äter här tror jag. Vi har däremot tagit hem mat, det var inte så kul. Men den här palka bra och mosap. Jag bad att få pett. En jävla namma höger efter huset kan jag säga. Men den var god. 39 baht. Har vi råd älskling eller måste vi ta ett lån? Vi får se. Ja, då är vi här då på Aruna hos Helena och käkar lite middag. Hundarna springer här runt bordet och letar efter matrester. Oh, hej. Tjena. Kolla vad fint det är med blommor och blad. Hej på det. Hej. Tjena. Är du mätt? Ja. Proppmätt? Ja. Hej Ubbe. Helena, hey. Tjena. Tack för afton, supertrevligt. Tack för. Kolla, fruktfat. Oj, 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 oj. Jag ska se om jag hittar min... Och där bor de. Japp, då var det en hemmagjord köttfärssås på mald högrev. Grön curry, rosti, pork flavored, seasoned, ja den där. Lite soja, lite katron, ja, och svartpeppar och spaghetti. Starkt men gott. Hoppas frun också tycker om det. Sälja. Så där, då beställer man lite grejer från Lazada. Pakethållare med CNC-fräst stål i blålackerat. Oljeplugg i blått. Bromsoksskydd i blått. Runt knappen i blått. Skruvar i blått. Och liten plåt där på ljuddämparen i blått. Plus lite andra grejer som jag saknar som inte har kommit än. Det blir coolt. Jaha, då fick man sig en råtta också då. Kanske ska jag göra lite mokota här på Lotuset. Mm. Din jävel. Nej, kolla här, så han är aggressiv. Han är livrädd. Vad som händer? Pontus.
Ja, så då fortsätter soäventyret här på M1 Lotus 1. Här har vi då en liten groda som sitter här i våran orkidé. Undrar om den är giftig. Den ser lite gulgrön ut. Ja, ja. Snart. Oh, nu var den lite rädd där. Mm. Coolt. Se om jag kan ta ett kort på han. Hej. Hej, hej. Varsågod. Oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj. Når inte. Den var fina. Ja. Här var det en till. Stor. Ja, jag vill ha en. Och fåglarna tar det som blir över. Ja, precis. Det kommer en silverback. Vad ljus han var i fälten där. Trilla bara, jag vill ha mer, stoppa in i munnen. Oj, fick jag mer? Det var gott. Den här ungen på magen där. Hej. Oj, just det, du hoppar i. Hallå. Hej. Senare. Senare. Vad söt den var. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ni tapp. Den hoppade. Jag fick på armen. Vet du vad helvete är det som kommer upp och sitter och pissar? Sådär, då har vi äntligen kommit till Amanau Beach. Och nere tagit stopp. Sköljt bort ap-pisset som vi fick i huvudet och på kroppen. Nu ska vi ta och beställa lite mat här, har Mali fixat åt oss. Chang Yang står och väntar på oss, maten kommer om en stund här. Det är mysigt, eller vad säger du gumman? Underbart! Eller hur Mali? Ja. Ja, jag vet inte om det syns på videon, men det är en makalös utsikt härifrån. Över i Bankrutt uppe vid ett tempel högt uppe på ett berg. Meter upp bara. Häftigt. Ja, det är häftigt. Tja. Coolt. Så där, då var det sista gjort
i trädgårdsprojektet. Här har Chefam lagt nytt grus hela vägen bort. Han grävde bort det gråa vi hade här tidigare. Påsade vi in det och sen så köpte Kent och Gitte utav oss. De behövde ha det bakom sitt hus. Och så vart det det här gruset hela vägen dit bort. Här är jag målat de gamla plattorna. Det är ju den färgen tidigare. För de är ful, nu är de svarta. Matt svart. De är nytvättade nu så därför blänkar de lite grann kanske. Och sen då har vi lagt det här gruset runt hela kåken då. Dit bort. Ja, så får man väl anse trädgårdsprojekt 2021 vara klart. På återhörande. Jaha, här har vi då lilla Lasse i våran lilla hammock. Och han ser ju ut som en liten Buddha i hans orangea kläder. Är det mysigt? Är det mysigt, Lasse? Är det mysigt? Ja, vad mysigt. Hello. Hey. Hey.